Sitter den i klassen? Bra, bra, bra.
Thank you.
Kunde också. Jag hade redan på
Tänk bra också, för men det kommer att säga såhär, börja titta. Då är du ganska snäll och gå till mig. Oftast gå in då. Men annars vet du att du kommer nära. Här då, då vet jag så att du börjar. Då blir det skit här. Jag går till den. Du kommer
måste våga det. Ja, det var press. Vi gör ju det, det är men jag bara går in när vi känner nästa såhär. Ja, exakt. Jag bara inte känner. Jag tänkte säga det, men... Jo, men det är bra. Ja, det är väl lilla. Jag bara, hej, tja! Lite lorry. Lite lorry, typ. Nej, det är en massa hundar i Tyresö som ser närmare. Alltså, ofta kommer helikoptern och vågar. Oh my god. Just när jag ser skogen och den röntgen. Jag bara, Gör det inte på mig. Ja, sluta.
Om jag berättar att du lurar mig. Du var såhär, jag kommer kontra allt det jag gör. Okej, men det gör jag inget. Jag håller inte till dig. Ja, men det gjorde det här. Men jag har haft så kul riktigt. Vi är precis, jag blev precis bra. Jag undrar vad han tänkte. Jag såg inte ens rot. Han satt med öppna ögonen. Han såg bara... Kommer du att köra den då? Ja. Ja. Bra. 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 B
Jag glömde att jag kunde... Han tog det, du som springer så mycket. Han tar inte på bra. Han är ju ung och fräsch. Ung, du är faktiskt 38. Ja, det är ju några barn i kämpen. Det är ju inga barn. Ta pinnar upp. Måste ha rörd och rörd samma som jag förr. Kombination. Bam. Stickar fingret och gör någonting.
Jag vill gärna fighta så på dörren, men jag vet inte vad folk vill komma, så många jag lär mig inte heller av det. Jag har inte gjort det på att vi har tänkt på att
Du ser, du är också bra. Jag kom på att jag sa, det finns en här ja. Men det är det du sa, när du skiter ner, det är när det är när du bara ja, och spark, det är bättre. Men den den kom med, eller? Eller vad? Jag tänkte jag bara gör jag tycker att ändå, den här kan vara bara en som när du är här Tack för bra match!